Hur bildas moln? Många tror att vattenånga är vit, men det är faktiskt inte. Vattenånga är en osynlig gas. Och i luften då finns det vattenmolekyler med de andra molekylerna. Och de far omkring där och de går inte att se med ögat. Men om man nu kyler ner luften, då klumpar de här vattenmolekylerna ihop sig. För att de är ganska klibbiga. För att när man kyler ner temperaturen så går så sakta molekylerna ner och då kan de fastna i varandra. Och när de här vattenmolekylerna då klumpar ihop sig, då blir det små vattendroppar. Och det är det som är moln och dimma och även det här vita man ser ovanför en kastrull med kokande vatten. Det är små, små vattendroppar i luften. Och om de här vattendropparna växer och blir riktigt stora så blir de så tunga att de inte kan hålla sig svävande längre och ramla ner. Och då har man fått regn.